Det står en vacker flicka i en bokhandel i Flen och drömmer ibland böcker så alen. Där finns det salus mått och gott, mest papper och kuvert, men ändå annonserar man så här: köp en Hjalmar Gullberg eller Willem Åberg, men köp den av Jolen ifrån Flen. Bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av Jolen från Flen. Äventyr och sagor finns ut i vårt lager, där sånggudinnan går på lätta ben. Prosa och lyrik, kanske romantik, får ni av Jolen från Flen. När ortens unga glopar och på jakt så verkar det municipalsamhällskönestoré. Men frågar du Violen om hon vill gå med dem ut, så rådnar hon och svarar så till slut: allt kan ni begära av det litterära, ja allt av Parnassens fenomen. Men praktisk romantik eller erotik finns ej hos Violen från Flen. Tag istället för er av små brokprimörer, ta småvarm från den bonnerska buffé. Bildning och kultur, verkligt rara djur, får ni av Violen.